det tidiga 2000-talet hade ingen kunnat tro att vårt studentliv övervakades av ondsinta varelser som vill se vårt studentikosa vardag förintas. Likt en allövergripande inspektor vakade deras ögon över oss medan vi fortsatte att festa och plugga stenhårt inför tentorna. Med oändlig självbelåtenhet växte nationerna, övertygade om deras eviga roll som tjänare för Uppsala studenter. Vad nationerna inte visste var att på en enslig och mörk plats av Uppsala stad betraktades vi av iskalla, osympatiska och avundsjuka ögon som sakta men säkert drev sina planer mot oss. Mörka tider, det går inte att förneka. Aldrig tidigare har vårt studentliv mött ett större hot än det mött idag. Otaliga ämbetsmän vid nationerna har gått förlorade. Det har aldrig varit färre tillfällen att festa eller dricka. Men jag säger det här till alla studenter, värmlänningar eller inte. Vi, era eviga tjänare, kommer att fortsätta att försvara ert nattliv och bekämpa de krafter som försöker att ta det ifrån er. Vår köttmarknad förblir stark. Norrlands, Smålands, VG. Jag ser ett samband. Alfred, vi måste hitta den som har gjort det här. Jag tror inte bara att det är slumpmässiga händelser. Men det är klart det inte är. Du har bara inte sinnesnärvaron som jag för att inse att det finns kopplingar mellan det här. Dessutom har jag fått några papper från en källa här. Källan! Alfred, vi måste dra iväg nu! Ursäkta, men det hörs inte ett ord av vad du säger. Du löste alltså mitt krypterade meddelande? Det är klart jag gjorde. Nu känner jag mig förolämpad. Kom till saken, berätta vad du har att säga. När jag fick nys om den här hemligheten så kände jag att jag inte kunde hålla tyst. Nationernas fortlevnad är av största vikt för oss alla. Jag arbetade nämligen som geolog på Gotland när jag gjorde det här sensationella fyndet. Maya-indianerna, som antogs vara försvunnit ur historien, gjorde aldrig det. De bytte helt enkelt kontinent. Deras matematik gjorde att de kunde räkna ut den optimala platsen på jorden för deras kult. Den platsen var Gotland. Det låter ju urlöjligt. Men tyst! Det är viktigt att ni lyssnar noga på det jag har att säga. Maya-indianerna har haft en plan sedan urminnes tider, vilket jag kunde studera i deras största kosmiska kalender, Ringmuren. Slutmålet för den är lokaliserat här, i Uppsala. Deras ättlingar, gotlänningarna, har satt planen i rörelse och snart är det för sent. Ni måste stoppa deras kultledare. Han kallas för Överfåret. Vad rättar vi honom? Studenten som gör detta går att hitta på... Ha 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 ha!
Ni kommer aldrig härifrån levande. Jag ska låsa in er med en bomb. En bomb som är tillräckligt stor för att döda er, men inte för att skada mitt nationshus. Vi måste desarmera bomben. Gotlänningens nästa plan är att förstöra Värmlands. Idag! Men idag är ju domedagsgasken. Alfred! Vi måste stoppa honom! Gud vad bra att du hade låsningskunskaper så vi tog oss ut från den här hemliga källaren. Ja, men nu måste vi hitta gotlänningen. Vi delar på oss. Mm-hmm.
skulle inte göra det där om jag var du. En bomb? Ja visst, men den här kan spränga hela Värmlands luften. Men om du ändå ville mörda oss, varför gjorde du inte det under Värmlandskällan? Ja, vad kan jag säga? Jag gillar att leka katt och råtta. Men varför vill vi förhindra alla nationer? Vi gotlänningar har alltid levt efter våra förfäders kosmiska plan. Vilket är att få jordens befolkning mer som vår gud. Fåret, dumma och enfaldiga. Studentnationerna stod i vägen för vårt mål. Därför måste de förintas. Bräk, ditt sista bräk. Fårskalle. Bra gjort, Selma. Min tappra ämbetsman. Hur visste du att vi var här? Jag är inspektor. Det är mitt jobb att ha koll på allt som sker på nationen. Vi har infiltratörer på varenda nation i hela stan. Hur tror du annars att vi skulle kunna vara de enda som har fredagsklubb? Men öga då? Öga. Åh, Selma, tänk att vi lyckades rädda nationen ändå till slut. Ja, men det är klart jag gjorde. Men vad gör du? Helt borde stöld, eller?